Som private banking-kund vet vi att du kan ha komplicerade skattefrågor. Därför har vi satt upp ett team av skattespecialister med lång erfarenhet från Skatteverket och från revisionsbranschen. När man kommer till oss ska man känna sig trygg i att man hamnar rätt från början. Det är viktigt för varje entreprenör att kunna fokusera på sin affärsverksamhet. Tidigare arbetade jag som skattejurist på Skatteverket. Nu använder jag mig av samma kunskaper och samma lagbok för att hjälpa våra kunder att göra rätt från början. Välkommen in med dina utmaningar.